Inslaget presenteras av Ferrita, rostfria avgassystem. En snöig testtrack, Training Partners testtrack. Det är inflygning idag, det är den här morgonen. Snart kommer en kärra över mig. Men vi har två andra kärror på banan. En AMG GLC 43 och en BMW X4 M4.0i. Alltså prestandasuvar som jag inte riktigt vet var de hör hemma. Jag känner inte en aversion, men jag känner en... i alla fall ett frågetecken mot den här typen av bilar. Det känns som att det måste vara storstad som den passar bäst. Antingen tycker de om att visa dig att du har en stark prestandasuv. Det kan vara skönt att köra lite, sitta högt i stan över fartgrupp och annat och känna att man sitter högt och säkert. Den fiktiva känslan att sitta högt och säkert. Men någonstans så måste de ju vara där de hör hemma. Kanske hör de hemma på en snöig testbana också, bara för att leka med. Det ska vi alldeles strax ta reda på. Det ska vi. Men visst är det lite tjötigt. Det är alltid lika svårt att förstå konceptet. Men det säljer och det finns en målgrupp. Det finns kunder som vill betala för den här alltid lika motsägelsefulla yttringen i bilvärlden. Jämt matchade i effekt och styrka. Rak sexa, V6a. En äldre sexa skulle jag kunna säga. Det är i alla fall N55-generationen för er som gillar att slänga med den typen av modellbeteckningar. Det betyder att det är den som sitter i M2-an. Där har den 370 hästar, här har den 360 hästar och 367 från den här V6-maskinen från Mercedes. Lite starkare eller bättre vrid i Mercedes-motorn jämfört med den 6-an. Men om vi ska på pappret säga vad som är bäst, så ska jag helt enkelt citera min kollega Bosse Bildoktorn Andersson. Den enda riktiga motorn, det är en rak sexa. Båda två med en klar bakhjulsdriven känsla i sina sport pluslägen. Båda två kallar sig faktiskt sport plus i sina roligaste körlägen. Alltså mera bakhjulsdrivet, mera glädje. Det är inte så ofta man får tillgång till en testbana på vintern utan någon form av preparering. Alltså här är bara snö och alltid fruset, aldrig saltat och så det är väldigt vackert. Och samtidigt så är det väldigt svårt att veta vad som finns under till. Nokian hackar för lite R2 SUV, alltså då är det speciella SUV-däck med högre belastningsindex. Eller större naturligtvis. Men ett fint grepp på den här banan, det är, om jag så bromsar in för böjen, kuggar ner, så är det är ju tydligt den här bakhjulsdrivna glädjen så att säga, som vi pratar om. Och det är ganska lätt att hålla balansen genom böjarna, åka brett. Ja, som är så förbannat trendigt också. Att drifta. Drifta är ju en konstform nästan. Men just det här att de jobbar ganska mycket med ljudet och den här sexan har gått morr. Turbosexa, det slår ju sönder ljudet. Men ljudingenjörerna jobbar som vanligt. Alla ljudingenjörer på alla biltillverkare jobbar för att få ett bättre morr, ett bättre ljud. Och Mercedes ska enligt uppgift lägga ganska stora resurser på att få till det här ljudet. Och ja, i den här V6an i alla fall, där har de ju fått till det. Fast högt. Ganska högt tonart på det motorljudet. Nioväxlad automatlåda som har trimmats till för att vara rapp i uppväxlingarna. Det känner man också. Den har den här trendriktiga puffen vid ljudet också. Ska vi se om vi kan höra det här. Ja, en liten puff. Men också den ska vara ett gott ingrepp vid nedväxlingen så man känner att det kuggar ner ordentligt. Det är en sån grej som en del av de här lådorna kan
täcka upp så att säga. Man får inte någon god känsla för nedväxling när den bara, liksom bara glider på något sätt. Men här har de lyckats göra det. När man ändå är inne och programmerar och jobbar med en automatlåda, nyväxlad automatlåda för prestanda, så jobbar man naturligtvis också för att få den att fungera optimalt med det här fyrhjulsdriftsystemet. Väldigt rapp i svaret den här V6an i sportläge. Och när det här, den här typen av väder, så kan man ju använda det vädret till att det var drifting. På den här testbanan så finns det snöpinnar, det är väldigt käckt. För vi ser inte riktigt var banan går. Det finns ändå ett visst ingrepp från hjälpmedlen. Det känns som att det är lite ingrepp ändå. Okej, vi byter. Och i snödriftandet på banan så kommer en annan sanning fram. En annan överraskande känsla. Det är inte ofta man tycker att en BMW känns tyngre i steget än en Mersa. Det är inte ofta man får säga det riktigt. Men någonstans så är det så. Generellt så känns Mersan mer effektiv för banan. Man skulle kunna köra fortare. Nu kör vi ju med en... Men när det är så här halt, om man inte har dubbdäck, så är det som att då blir det en... ska vi säga, man är inte konsekvent när man kör här. Ingen konsekvent. Det är som att glida på is med utan dubb. Då blir känslan lite speciell när man ska försöka ta sig runt på ett effektivt sätt. Men så som det känns nu så känns det som att känslan, just den är nättare. Den känns helt enkelt mindre och lättare. Både fysiskt och i själva steget, så att säga. Och det man ska säga till BMWs försvar är att detta är ju faktiskt ingen M4 eller MX4, hur man skulle kalla det, utan det är en X4 med M på slutet. Och de har ju gjort en liten distinktion där, att det här är ingen M-bil, utan det är en X4 med lite M-attribut eller med M-feeling. Och i det fallet så känns den alltså inte, den känns inte lika busig som Mersan. Tryggare, och därmed så att säga en X3 med kapat akterparti, eller i alla fall shoppat, eller en cutdown skulle vi kunna säga. Men med det sagt så känns BMW också som en tryggare bil på vägen, det vill säga mer konsekvent och inte så yvig. Och många chaufförer kanske inte just vill ha en yvig bil när det börjar halka, utan då vill man veta att sitter i och är trygg. Så visst, vi rör oss över olika aspekter av preferenser här, det måste jag ju säga. Det förstår jag, menar jag. Men nu hade vi ju det, uppgiften att glida runt på den här testbanan. Glida runt, bokstavligen talat. Mersan är nästan i sin fyrhjulsdrift som en äldre typen av fyrhjulsdrift där man måste ligga på för att få runt den, för att få upp den och få runt den. BMW känns lite tyngre i steget, men ändå mer kontrollerbar, mer konsekvent än när man ligger och kör i cykelkörning på det hala. Så det känns som att BMW någonstans har den en lättare kontroll. Ja, även när man kommer så brett faktiskt. Det känns som att BMW helt enkelt har lite bättre grepp, men och inte är så sugen på att ställa upp. Ja, man får tvinga BMW mycket hårdare. Jobba med det mycket hårdare för att få till det. Få till det, ja. En marginell företeelse. Men för de här effektstinna små högbyggena med odubbade fötter så är det viktigaste idag. Glädjeyra och snöyra i en smal samklang. För en gångs skull får BMW finna sig att vara lite mera mogen jämfört med en Mercedes. Den här lite uppstudsigare, lite busigare, lite yngre i anslaget. Att köra fyrhjulsdrivet på halt underlag, det är alltid roligt. Men man behöver ju inte göra det med högbyggen eller tunga högbyggen, även ifall de här är, ska vi säga, minisuvar eller små suvar. Det går lika bra att köra med vilken god fyrhjulsdriven bil som helst. Men vill man ha effekten, man vill kunna dra, man vill köra igenom snödrivor i storstaden när de plogar upp dem längs trottoarkanterna, och man vill synas och man vill ha den där effekten, då är det här bilen för dig. Jag hade faktiskt valt den där. Mässan.
Inslaget presenterades av Ferrita, rostfria avgassystem.